Då är det ju först den här rutschkanan med katten. Och sen efter det så har vi morotskorgen. Nu gör han det där jävla ljudet igen. Alltså jag kan inte ta det här på allvar. Det här kan inte vara på riktigt. Alltså driver du med mig? Vi brukar alltid läsa på chipspåsen och se hur många portioner den innehåller. Och så delar vi upp den i så många småpåsar istället. Den chipspåsen vi hade, den innehöll 9-10 portioner chips. Och det här blir väldigt konstigt för att den innehåller liksom inte 200-250 gram chips. Utan det står också 30 gram per portion och 9-10 portioner. Det är 5 gram ifrån 9 portioner. Det är inte ens nära att det är 10 portioner i den här. Det här var bland det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Vad fan snackar han om? Det var ju då en extra låda istället. Den är ju inte heller fylld hela vägen upp. Oh my god! Oh my god! Hej allihopa! Välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Så här är det. För ett tag sedan så fick jag tips på Instagram om ett konto som de tyckte att jag skulle spana in. Jag fick några videos skickat till mig och jag tyckte att det här verkade vara väldigt intressant att titta igenom. Jag kollade igenom några videos och jag kan helt ärligt talat inte avgöra ifall den här personen som har det här kontot är seriös eller om han faktiskt trollar. Och jag tänker att i dagens video så ska ni få hjälpa mig ta reda på ifall det här är på riktigt eller inte. Så jag vill att ni kommenterar i kommentarsfältet om ni tror att den här personen är seriös eller om han trollar. Och kontot vi ska spana in idag heter Reklamationsrebellen. Och det är nog inte många som hört talas om den här personen med tanke på att han har 164 följare. Men han heter alltså Reklamationsrebellen och han skriver på sin Instagram, skriver han reklamera mera. Och så har han en länk där det står reklamationsrebellen.se. Så han har väl en hemsida där han hjälper folk att reklamera produkter som det skulle kunna vara något fel på. Frågan är så här, är det fel på alla de produkter? Eller har han alltid rätt i, det, i sin sak? För det är mycket av det han säger kan säga att jag håller inte riktigt med om. Och mycket av de saker som han säger kan jag väl tycka är lite löjligt om jag får använda mig av det ordet. För jag har ingen disrespekt mot honom på något sätt, men jag kan väl själv tycka att han är lite löjlig i vissa av dessa videos. Så det är därför jag undrar om han verkligen är seriös eller inte. Men jag tänker att vi gör som så att vi spanar igenom lite och så får ni hjälpa mig att kommentera nedanför om ni tror att det här faktiskt är på riktigt eller om han faktiskt trollar. Att få en p-bot är ju typ den onödigaste utgiften man kan få. Att då få en felaktig p-bot är ju om möjligt ännu värre. Jag har varit kontaktad av en av er följare som har fått en parkeringsbot. Man har ställt p-skivan på 12.00 och så har man fått parkeringsbot 11.36. Vilket då är helt felaktigt för han kom strax efter 11.30. Vänta. En felaktig bot när han har ställt p-skivan på strax efter 12. Men han kom 11.30. Och fick en böter strax efter 11.30. Har jag förstått rätt då? Jag vet inte riktigt om den här personen som både har lagt p-skivan och han själv har förstått hur en p-skiva fungerar. Om du får stå en timme, säger vi, eller tre timmar eller vad det nu än kan vara. Det brukar vara vanligtvis 3-4 timmar. Då är det som så att du ställer ju p-skivan på den tiden som du anländer och sen så får du stå 3 timmar därifrån fram. Om du kommer 11:30 kan du inte ställa den på 12. Det är inte så att du får en extra halvtimme. Om du inte har tur då att ingen kommer på den halvtimmen. Men då står du ju där utan att få stå den halvtimme. Därefter får du börja stå där. Överklagat det till parkeringsbolaget. Parkeringsbolaget släpper inte igenom överklagan. Utan de hänvisar till att nej, du måste ställa parkeringsskivan på den tid du ankommer. Vilket är helt felaktigt. Och jag har sett också på nätet och på recensioner om de här att de verkar ha satt det här i system. De har varit felaktigt in kosing ifrån en massa människor på felaktiga parkeringsböter. Så att jag kommer såklart hjälpa honom med hans överklagan och skicka lite paragrafer och kapitel från trafikförordningen. Men också kontakta det här parkeringsbolaget och fråga vad i helvete de håller på med. För det här är ju typ bedrägeri att felaktigt ta betalt för parkeringsböter som någon typ av maffia. Som någon typ av maffia där ja. Ja, alltså det är inte så att jag direkt tycker om parkeringsböter och att jobba som PLISA är väl inte riktigt kanske det mest, vad ska man säga, det finaste yrket eller det mest omtyckta yrket om man ska säga så. Men
i det här fallet vet inte jag riktigt vad en överklagan kommer hjälpa till. Det kommer bara slösa en jävla massa tid. Alla borde väl veta om hur en p-skiva fungerar. Och även om man kollar kommentarsfältet så verkar det vara väldigt många som inte riktigt håller med honom. Det står ju så här till exempel. Det är ju den är ju inte ställt på 12.00 som du påstår. Och han säger då borde den avrundas till den som är närmast. Han säger ju att det är fel att ställa p-skivan vid ankomsten. Det är ju det man ska. Jag har sett på nätet i parentes. De skriver också, han har ju ställt den rätt långt ifrån när man ankom. Då ska han fan ha böter. Ja, det här är ju som sagt, det verkar inte vara många som riktigt håller med honom i det här. Men ja, vi kollar vidare. Vi brukar alltid läsa på chipspåsen och se hur många portioner den innehåller. Och så delar vi upp den i så många småpåsar istället. Så att man inte äter för mycket på varje kväll liksom. Och igår när vi skulle göra det, då såg jag att den chipspåsen vi hade, den innehöll 9-10 portioner chips. Och det här blir väldigt konstigt för att den innehåller liksom inte 200-250 gram chips, utan det står också 30 gram per portion och 9-10 portioner. Det blir väldigt konstigt att man då har variabel portionsantal men ett fast gramantal. Det går inte att få ihop på något sätt. Dessutom så är det 5 gram ifrån 9 portioner. Det är inte ens nära att det är 10 portioner i den här. Det blir väldigt vilseledande. Åh, herregud. Så vi kommer höra av oss till chipsföretaget Estrella och berätta om förvirringen som uppstår. Ska jag dela upp det här i 9 eller 10 små påsar för att få dem portionsförpackade? Jättekonstigt. Sen kan man också kräva kompensation för det här. Sen så tänkte jag lägga in en omröstning i den här videon för att se om vi ska anmäla dem till reklamombudsmannen. För det är inte ens nära att det är 10 portioner i den här. Så nu borde det komma en röstruta. Ska vi anmäla dem till RO eller inte? Skriv i kommentarerna. Nej, alltså det här jag menar. Nu, han måste ju driva. Det här kan inte vara seriöst. Alltså så här... Alltså snälla rara. Alltså först och främst tänker vi alltså portionmässigt. Det är väl för fan individuellt också eller? Alltså jag vet inte, hur fan kan man liksom så här, vem bestämmer vad en portion är? Om de har sagt, de hade kunnat skrivit 100 portioner. En portion per gram. Så 100 gram påse, då är det 100 portioner. Ska du dela upp då i 100 påsar bara för att det står så på paketet? Fan. För att man inte ska äta för mycket också. Alltså så här, får du äta för mycket? Alltså så här, ät chips när det är, när man ska unna sig på en fredagkväll. Ät bara. Tills påsen tar slut, för fan. Alltså, jag vet inte, vad jobbar den här killen med ens? Gör han det här på sin fritid? Det här är ju helt sjukt. Och så hotar med, alltså jag ska ringa och be en kompensation för det här. Och frågan är om man ska anmäla dem till bla bla bla. Jag vet inte vad, alltså så här, wow. Alltså det är, wow. Och sen så fick jag det här presentkortet som kompensation för en reklamation. Och jag märkte nu att det går inte att betala med den i appen. Och i appen finns ju de bästa priserna. Så att vi ska försöka få lite bättre priser i drive-in-en. Okej, vet du, så han har fått alltså en kompensation för att han har reklamerat någonting hos Max. Och sen så gnäller han ytterligare på sin kompensation efter en reklamation för att han inte kan handla i appen där de bästa priserna finns. Mannen, käka inte Max om du nummer 1 inte gillar det eller nummer 2 inte har råd med det. Jesus Christ, det är fucking Max vi pratar om. Folk som gnäller på typ Max och McDonald's. Ät inte där om du förväntar dig fucking lyxmiddag nummer 1. Och ät inte på McDonald's eller Max om du inte har råd. Måste du sitta och skrapa efter rabatter och grejer. Då är det så här, ät hemma. Ät nudlar hemma. Det är billigt. Alltså jag orkar inte med det här. Vad fan är det här? Åh, shit alltså. Ja, vi tittar vidare. Hej, du har en fråga. Jag har fått ett presentkort för en gammal order som gick fel. Men jag skulle beställa i appen men det gick inte. Nej, oj gud, förlåt. Ah, vänta. Ska se.
Jo, men det jag tänkte kolla i alla fall. Det gick inte att betala med appen. Men går det att få samma priser som i appen ändå, eller? För det var, går det att få samma priser som i appen? För det var, för jag försökte betala med den här i appen, men det gick ju inte. Ja, appen. Jag har inte så bra koll på appen, men det ska vara... Det går inte att betala med presentkort, men det är ju någon deal på den här Creole Junior. Det är 15 kronor i appen. Precis. Går det att få det ändå? För jag försökte betala med den, men det gick liksom inte. Jag har inte den rabatten i kassan. Okej. Okay. Alltså det... Ja, det är så pinsamt. Man får nästan ont i magen åt han. Stackars de personer som jobbar där. Att behöva hålla på med såna här människor. Jag själv har jobbat inom kundsupport för ett internetföretag. Och alltså, de här människorna dyker upp ibland. Men det är inte ofta. Men på den här nivån har jag aldrig varit med om, tror jag. Någonsin. Han har alltså fått mat som han inte är nöjd med på något sätt. Fått en kompensation i form av ett presentkort, om man ska säga. Så han kan åka och hämta ut gratis mat. För det är där det egentligen blir. Men då tycker han att han ska få det billigare ändå. För att det finns i appen. Och dessa människor som är så här. Som typ ringer in till saker och bara typ så här. Åh nej, vad heter det? Jag såg att det var billigare på hemsidan. Bla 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 någonting. Då ska jag så här begära kompensationer för så här typ 5 kronor och sånt där. Det är så här. Åh herregud, tänkte jag säga. Går du att lösa det på något annat sätt eller? Det känns lite snopet när det inte går att betala med presentkortet. Ja. Nej, tyvärr. Jag får tyvärr inte göra någonting då. Okej. Okay. Jag ber om ursäkt. Ja, det är ingen fara. Går du att få någon bok extra eller så då? Ja, det kan. Ja, vad schysst. Fick du då inte hamburgaren för 7 kronor mindre som jag ville ha? Är det ett skämt? Alltså, kan man få en bok extra? Men snälla, rara, underbara Barbara. försöker verkligen göra allt i sin makt för att gå igenom livet gratis. Livet är inte gratis. Livet är inte rättvist. Vissa saker är det bara att svälja och gå vidare med livet. Tro mig, du kommer må bättre av det. Förstår du, går runt och tänka på de här sakerna varenda jävla dag. Och göra allt i sin fucking makt för att snylta åt sig en extra bok som Max pissar fullständigt på. De skiter i de där jävla böckerna. Det är bara för att locka till sig barn. Här sitter en vuxen man och ber om en extra bok. Ja, jag fick en extra bok istället. Jag tror att de här kostar 10 kronor styckarna. Så det var väl kanske ganska bra då. Men jag ska ändå höra av mig till kundservicen och klaga på att det inte går att använda presentkortet i deras app. För nu fick jag helt plötsligt betala 7 kronor mer för själva hamburgaren. Så att det här borde jag kunna få någon ersättning för. Men vänta lite. Lugn i stormen här nu. Du sa alltså här. Oh my god, Jesus Christ. Han ska ta sin lediga tid och ringa och klaga för att han fick betala 7 kronor för mycket. Även om du fick en bok som du säger kostar 10 kronor. Så du fick då alltså 3 kronor mer än vad du skulle få första gången du klagar på dem. Kan man inte banna folk från att besöka restauranger? För hade jag ägt Max så hade jag sagt, vet du vad, du är bannad. Här får du en liten kompensation. Från och med nu så får du aldrig mer någonsin handla hos oss igen. Aldrig. Och gör du det utan vår vetskap, om du går bakom ryggen på oss och handlar ändå, då har du ingen rätt till någon form av reklamation eller rabatt någonsin. För du är bannad. Tvärtom. Kommer du handla hos oss igen, så stämmer vi skiten ur. Har du förstått det? Nej, men alltså så här, nivån är ju galen. Alltså, den är, jag kan fortfarande inte riktigt avgöra om det här är på riktigt eller inte. Så snälla hjälp mig i kommentarerna nu. Varningens finger för den här boken. Den är väldigt förvirrande för barnen och helt ologisk. Jag ska visa. Det är alltså Vem gömmer sig med husdjuren. Det börjar lite gulligt så här. Vem är det som gömmer sig bakom rutschkanan? Ja, det är katten. Vem är det som gömmer sig bakom... Okej, han måste trolla. Det här kan inte vara seriöst. Sitter du och gör en massa jävla ljud? Bara. En liten gullig liten katt. Det här måste ju driva. Det här måste ju vara på skämt alltså. Eller? Alltså, det är fan svårt att avgöra alltså. Brottskorgen. Det kan man nästan lista ut. Bakom morötterna finns kaninen som äter morötterna. Vem är det som är bakom vattenkannan? Det är kaninen igen. Vad gör kaninen
bakom vattenkannan. Kaninen är ingenting att göra bakom vattenkannan. Kaninen är ju här borta vid morotskorgen. Varför kan inte kaninen vara bakom vattenkannan för? Kan du inte berätta det så vi förstår? Varför kan den inte vara bakom en vattenkanna? Varför måste den vara bakom morötterna? Jag förstår att det är fel i boken med tanke på att en kanin dyker upp två gånger. Men vad är det som är fel med att den är bakom en vattenkanna? Kan du inte förklara det för oss? Det borde inte vara någon kanin här vid vattenkannan. Ja, vi fortsätter. Vem är det som gömmer sig bakom vattenkannan igen? Det här funkar ju inte. Här är det en fågel helt plötsligt. Vem är det egentligen som ska gömma sig bakom vattenkannan? Är det en fågel eller är det en kanin? Kaninen borde i alla fall vara vid morotskorgen tycker jag. Sen vet inte jag vad fågeln ska göra med vattenkannan. Helt ologiskt. Det här var bland det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Vad fan snackar han om? Jag har ju nu pratat med det här förlaget och de har bett så mycket om ursäkt. Och jag ska visa vad det var som var fel. Det var ju den här farliga boken, om ni kommer ihåg. Där det var en kanin som var... Farliga boken. Är den farlig för barn? För att den skulle vara förvirrande. Vet du vad som är jävligt förvirrande? Saker som jag pratar om är det mycket på YouTube-kanal som vi inte ska ta upp idag. Men han tycker att det är förvirrande för att en kanin dyker upp två gånger och en vattenkanna dyker upp två gånger. Och sen var helt plötsligt kaninen också bakom vattenkannan. Helt jätteabsurt. Förvirrar barnen väldigt mycket. Sen kom den till vattenkanna och bakom den så var det en fågel. Jättekonstigt. Så nu har jag faktiskt fått ut rätt bok så jag tänkte visa lite hur den skulle vara. Då är det ju först den här rutschkanan med katten. Och sen efter det så har vi morotskorgen. Nu gör han det där jävla ljudet igen. Alltså jag kan inte ta det här på allvar. Det här kan inte vara på riktigt. Alltså driver du med mig? Och nummer ett, att han måste visa upp så här skulle den vara. Jag tror, för att eftersom du gör ju antagligen Instagram för vuxna människor, så tror jag de vuxna människorna förstod hur den skulle vara. Det skulle vara en vattenkanna, bakom den skulle vara en fågel. Det skulle inte vara två kaniner och det skulle inte vara två vattenkanner. De råkar lägga till en sida för mycket och på den sidan så var det en vattenkanna och en kanin. Men kaninen ska vara bakom morötterna och bakom vattenkannan ska vara en fågel. Det var en sida för mycket helt enkelt. Med en vattenkanna för mycket och en kanin för mycket. Jag tror vi förstod det. Du behöver inte förklara det för oss. Eller jag vet inte, dina följare kanske behöver sånt förklarat för sig. I don't know. Men alltså det här är ju helt stört alltså. Med, som man då kan gissa, kaninen. Det här är ju så det ska vara. Och förlaget har bett om ursäkt. Och också skickat ut den här nya boken. Så att man ser till och med att det är lite färgskillnad på dem. Det är lite bättre tryck i den, lite bättre kvalitet. Och framförallt så är den kvalitetskontrollerad så att den inte är farlig för barnen. Bett om ursäkt? Alltså jag hade mer bett om ursäkt till folk runt omkring honom som behöver stå ut med den här killen. Om jag ska helt ärlig. Men ja, jävligt intressant. Vi tittar vidare. Och som sagt, den här killen har gjort en del videos. Så att om ni vill att jag reagerar mer på det här, så kommentera gärna nedanför. Det är irriterande när man köper färdig snabbmat och så får man inte det man betalar för. Den här borde vara fylld hela vägen upp. Jag vet inte om ni ser, men det är typ en tredjedel som saknas i den här. Så vi får gå in och klaga på det. Så han är seriös alltså. Han går in till restaurangen och ska klaga för att de inte har fyllt hela vägen upp med mat. Hej, bra fråga. Går det att få den så att den är fylld hela vägen upp istället? Jag tycker det var så himla lite i den. Alltså vi går ju efter liksom två skopor. Okej. Okay. Så de ska inte vara fulla? Nej, inte liksom hela vägen upp. Okej. Okay. Ja, det såg så lite ut. Ja, går det att få något mer eller? Ja, alltså, men då jag lägger det separat då. Ja, okej. Okay. Ja. Helt rätt att stänga. Ja, tack så mycket. Det vart ju då en extra låda istället. Den är ju inte heller fylld hela vägen upp. Oh my god. Oh my god. Jag vet inte varför, men eftersom jag har jobbat lite med såna här kunder och kundservice och
support och grejer. Så det är lite att det kokar i mig alltså. Undrar om det är det som är meningen kanske. Det är kanske det som är själva meningen, att han ska få folk att koka. Men killen verkar inte tänka, han verkar ha noll IQ med tanke på att han gnällde på att det första var bara 2/3 upp. Vilket jag inte riktigt höll med om. Jag kunde ändå se strecket där, det skulle liksom, där den ska vika sig för att stänga. Och då så vill han fylla upp den hela vägen upp. Och då lägger hon en separat liten låda. Och det är ganska schysst egentligen att göra så. Och då gnäller han på att de inte fyllt den hela vägen upp heller. Man har redan fått för mycket. Då har redan fått en skopa för mycket mat. Gratis. Plus en extra liten behållare. Om du då vill att det ska se rätt ut, testa då ta den här behållaren. Häll över den i den första lådan, så kan jag garantera att maten kommer gå hela vägen upp till kanten. För det var där du ville, eller hur? Men nu gnäller du för att ha två lådor som inte går hela vägen upp. En av dem är gratis, dessutom. Ah, Jesus Christ. Ja, vi spanar in en till innan, för sen tror jag att jag kommer koka. Alltså. Jag fick nyligen ett mejl från min tv och internetleverantör Telia. Där det stod att... Nu tror jag att jag kommer koka. Vi får väl se. Nu jobbar inte jag för Telia. Jag jobbar för ett annat bolag. Jag tänker inte jag ska göra reklam för något, men det var ju liknande kan jag säga. Det var ju ett tv- och internetföretag som jag jobbade för. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Där det stod att C-more och TV4 ska gå ihop och det ska firas. Så de bjuder på C-more i några månader. Problemet med det här är att jag betalar redan för C-more och det är väldigt kränkande att få ett sånt mail hem då. Där alla andra som inte betalar för C-more helt plötsligt ska få det gratis. Så jag kommer höra av mig till Telia och kräva att jag ska få gratis fiber. För att det är inte mer än rätt om andra får saker gratis. Amen, snälla, rara, underbara. De bjuder sina kunder på C-more. Du betalar redan för ett privat C-more vid sidan om. Så då tycker du att du, bara för att du betalar för C-more, så ska du ringa in och be om gratis internet. Nummer ett kan jag säga så här, som jobbat i den här branschen. Internet är inte i närheten av samma pris som du får för ett C-more-abonnemang. Beroende på vilket paket du har, men jag tror inte de bjuder på det största C-more-paketet, om man ska vara helt ärlig. Nummer två. Istället för att vara tacksam för att de faktiskt bjuder på C-more, så att du kan ringa till C-more och säga upp ditt andra konto för att nu får du ett gratis konto. Eller att ringa C-more och se om de kan lösa det på något sätt, så att de kan ta bort kostnaden på samma konto du har, eftersom att du har Telia så du kan få det gratis därifrån. Då tänker du att du ska ringa för att få ett gratis bredband istället. Jag kan säga, hade du ringt mig så hade jag bett att dra åt helvete. Alltså jag skojar inte, jag hade bett dig dra åt helvete. För tro mig, jag bad legit vissa kunder att faktiskt dra åt helvete. För att jag kunde inte bry mig mindre om vad som skulle hända med mitt jobb. Men nej, fy fan alltså. Alltså shit. Vilken kille. Jag hoppas ju någonstans att han driver. Men helt ärligt så får jag en känsla av att han inte gör det. Men jag vill veta vad ni tror. Tror ni att han är seriös eller är han ett troll? Och vill ni reagera på fler av hans videos, kommentera nedanför. Så hörs vi och ses i nästa video. Ha det bra. Peace. Och by the way, du kommer inte kunna reklamera den här YouTube-videon. Bara så du vet. Ha det bra. Hej.